Jag har tre krav på en kille. Krav nummer ett, han ska kunna bete sig. Det betyder att han svarar snabbt på sms. Om jag skriver till han och han inte svarar inom 3 timmar så kastar jag honom direkt. Han ska också kunna ställa 2 frågor efter varandra. De flesta killar klarar av att ställa en fråga. Vad händer? Men att följa upp det med att ställa en fråga till verkar svårare än att hålla ett par vita sneakers vita. De som pratar för mycket kastar jag också. Jag var hos en kille och hans lägenhet var sjuka grejer. Det fanns en målning av Tupac som täckte hela väggen. Men han pratade nonstop som att jag var hans publik. Visst, han hade para, men han hade ännu mer luft, så jag lackade. Reste mig för att tagga. Han sprang efter som en liten hundvalp och frågade varför jag lämnade. Jag gav honom ett tips till nästa gång. Visa intresse för din dejt. Ställ frågor och lyssna på svaret. Då kommer det gå bra för dig. Det är synd, för jag gillar din lägenhet. Krav nummer 2. Han ska vara intelligent. Han måste inte vara Malcolm X, men han ska vara woke. Han ska kunna se och analysera sin omvärld. Han ska bry sig om andra människor och vilja göra något åt orättvisor. Jag vill kunna respektera hans åsikter och intelligens. Inte som en annan kille som dansar lika bra som Chris Brown, men blandade ihop Palestina och Pakistan. Krav nummer 3. Han ska kunna tillfredsställa en kvinna. Han ska fatta hur kvinnor fungerar. Jag tror inte att de flesta killar fattar. De tuggar porr och tror att alla tjejer vill ha den i götten, blir knullade av 3 män samtidigt och stönar så fort de ser en kuk. Men boy, jag kommer inte göra ett ljud för dig innan du börjar work that shit. Om mitt ex var lika bra i sängen som på fotboll hade jag varit orgasmens mamma. Han gav mig kattiga blickar från planen och jag föreställde mig hur hans vader såg ut under de vita strumporna. Han heter Ahmed, men alla kallar honom för Ahmed Foten eftersom han är snabb med bollen. Han kan träffa mål från halva planen men kunde inte ens träffa mig rätt från 1 centimeters avstånd. Så jag frågar honom, vet du vad klitoris är? Är det ett djur? Att bete sig, vara intelligent och kunna tillfredsställa en kvinna. Jag tycker inte det är för mycket begärt. Eller? Egenskaperna verkar vara fördelade på olika personer. Antingen är han snäll och värsta geniet men suger i sängen. Eller så tar han så mycket där nere att han inte har någonting där uppe. Men jag fortsatte leta efter honom. My dream man. Kanske är det han som sitter framför mig på tunnelbanan just nu. Uff, vilken aura. Käken, läpparna, ögonbrynen. Han drar bort en svart lock som hamnat för ögonen. Lägger tillbaka handen i fickan på sin Armani-jacka. Våra blickar möts. Jag rodnar och tittar bort. Folk står packade som på konsert. En kvinna dricker morgonkaffe. Resten har näsorna i luren. Det ringer. Okänt nummer. Är det Samira jag pratar med? Säger kvinnan på andra sidan. Berätta om dina besvär. Uff, inte nu. Hör inga, svarar jag och slänger en orolig blick på killen framför mig. Varför tittar han så där på mig? Du ringde vårdcentralen igår och vi lovade att återkomma. Hur kan vi hjälpa dig? Hur ni kan hjälpa mig? Det brinner i götten. Få det att sluta. Men det kan jag såklart inte säga, även om det är sant. Jag ber henne att ge mig en tid och lovar att förklara allt på plats. Men hon insisterar. För att boka tid med en läkare måste de veta vad patienten vill ha hjälp med. Det kliar. Ursäkta, jag hör inte. Det kliar! Uff, det kom ut för högt. Alla måste ha hört. Vart kan jag gräva ner mig? Killen framför mig ler. Han har 2 söta smilgropar på varje kind. Varför ler han? Det är inte kul. Vart kliar det? Nej, den frågan tänker jag inte svara på. Jag har livets man framför mig och hela tunnelbanan full med folk med 2 öron. Tror hon att jag tänker svara på det bara så där? Jag håller handen för munnen för att det inte ska höras. Där nere. Ursäkta, vad sa du? Det kliar där nere, hör du dåligt eller? Kan du snälla upprepa frågan? Det är dålig mottagning. Jag klickar henne. Det får brinna. Jag kan inte riskera att förlora min framtida baby daddy för ett löjligt läkarbesök. Jag vill titta på honom igen men utan att han märker. Genom fönstret, det är perfekt. Men han märker såklart. Möter min blick genom reflektionen. Hörde han något av samtalet? Om han gjorde det, jag död. Han ler igen och då kan inte jag låta bli att göra samma sak. Efter ett tag slutar vi kämpa emot och stirra på varandra helt oblygt. Jag garvar när jag kommer på hur corny det måste se ut. Brukar han flirta så här med tjejer? Och så tidigt på morgonen? Han nickar mot min lur. Vad menar han med det? Han nickar igen och jag är fortfarande clueless. Vill han ha luren? Jag räcker över den till honom. Han tar emot och skriver något.
Ge tillbaka den och kliver av nästa station. Kom tillbaka! Han skrev bara ett ord. Nabil. Och ett nummer. Bara så. Inget mer. Men det var allt som behövdes.